Storytel Original presenterar Sveriges värsta massmördare, gåtan Tore Hedin. Jag heter Johan Persson och jag började intressera mig för Tore Hedin när jag förstod att den värsta massmördaren som Sverige någonsin bevittnat var en polis som dessutom varit så kallsinnig att han deltagit i utredningen kring sitt första mord och att han tröstat och varit daglig gäst hos sitt mordoffers sörjande föräldrar. Min tanke var att jag skulle förstå vem Tore Hedin var och vad som dolde sig bakom hans korrekta yta. Svårigheten har varit att det har gått 65 år sedan brotten ägde rum. Flera av dem som var med då lever inte längre eller är idag väldigt gamla. Det har skrivits om Hedin förut, men det har bara berättats om hans hemska brott. Inte om gärningsmannen Hedin och vad som fick honom att bli den han blev. Den sanna berättelsen om polisen som blev Sveriges värsta massmördare. Släpps våren 2017, bara på Storytel.